Sawadika! Och välkommen till en solig förmiddag här i Bangkok. Klockan är snart 11:30. Lite sent ut, jag skulle vara igång 11, men det spelar ingen roll för här är det aldrig kallt. Jag har hittat en jättetrevlig plats vid poolområdet, men vi har en ganska busy gata här ute. Så jag hoppas att jag kommer att höras. Passi menar att min röst hörs överallt. Och sen har vi byggnadsarbetare som håller på här. Det intressanta är att de klättrar på taket och utanför taket utan skyddsutrustning. Men de har mask. Så vi konstaterade att de är mer rädda för covid än för att ramla ner från taket. Ganska intressant. Sommarpassen. Effektiv träningstid kommer att ligga på 25 minuter ish. Så att det här är pass som du kan ska kunna träna hemma eller i husvagnen, tältet, hotellområde, var som helst. Det är bara att varna hotellpersonalen om att this lady is gonna be crazy today. Sawadika! Och köra sitt pass. Idag, så jag kommer att köra en uppvärmningsrond med tre övningar. Vi kör 45 sekunder på, 15 av. Alltså 45 sekunder aktivt, 15 sekunder vila och göra sig klar för nästa övning. Och de här passen passar för alla nivåer. Det är bara att du justerar dina vikter, eventuellt kör utan vikter och så vidare. Lägger på hopp för att intensifiera det mer. Jag har hittat ett område, jag måste böja mig ner, med en väldigt bra kant här som jag kommer att utnyttja vid sidan av min söta elefant. Jag har också elefant. Och sen kommer jag klara hela det här passet på en kettlebell som de har här inne på. De flesta hotell har ett litet träningsrum som fick jag låna med mig. Jag lånar också med mig ett par hantlar, men jag kommer klara hela detta passet med bara kettlebellen som väger 8 kilo idag. Har du ingen sånt, ta en sten i skogen eller en ryggsäck och packa. Liten hund, liten unge, det går att lyfta. Tre ronder och då en för nedre kropp, övre kropp och en hel rond för magen. Sen stretchar vi och är färdiga och går och solar oss. Hur känns det? Va? Vatten har jag, för här blir det hot, hot, hot. Så att det är väl inte så mycket att dröja om. Jag backar. Hello! Och jag har min lista här, så jag ska försöka hinna med och se. Och efter uppvärmningen och mellan varje rond så får du cirka 30 sekunder vila. Hur låter det? Ja, ska vi inte bli bortskämda? Vi ska vara effektiva! Okej! Frågan är om jag ska gå igenom alla övningarna nu innan. Övningarna på rond 1 är goblets-knäböj. Antingen hålla här eller hålla vikt här. Det är övning 1. Övning 2. 10 utfall plus 5 plus 5 hovet. Alltså 10 utfall kan du göra bakåt. 10 stycken totalt. Eller 10 framåt. Du väljer. 10 stycken totalt. 5. Eller varannan. Det ska vara 5 på varje ben. Och så om igen. Det är bara de två övningarna. Rull, rull, rull. Så vi hinner 3 runder då. Det är 6 minuter per rond. Rond 2, då är det övre kropp. Övning 1. Militär press. Det vill säga press härifrån. Upp. Vill du ha mer? Lägg på. Ett knäböj. Får du med lite ben där också. Övning, så den kör du bara i 45 sekunder. Övning 2.
armhävning plus snatch varannan sida. Häng med. Armhävning. Du kan gå fram eller hoppa. Ta en snatch. Gå bak eller hoppa. Armhävning. Snatch. Varannan sida, det är övning två. Så gör vi det. Övning ett och två. Rond två. Tre runder. Rond tre. Mage. Sit-ups. Paraply. Allt det här, allting står skrivet under. Det är en sak du kan kolla innan. Två, nu har jag gått igenom dem. Så då förhoppningsvis känner du igen dem när de kommer. Nu kör vi. 20 sekunder. Uppvärmning. Tre övningar. Två rundor. Utfall och burpee. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Burpee. Utfall. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Burpee. Med utan hopp. Kan också göra bakåt. En, två, tre, fyra, fem, sex. Burpee. Okej. Övning två. Skottkärra. Ut, ut. Häng med. Armhävning. Ut. Ut. Du väljer själv från armhävning. Det är uppvärmning. 15 sekunder kvar. Burpee.
Detta är uppvärmningen, inga vikter. En, solen kommer. Två, tre, fyra, fem, sex, burpee. Fastna i gräset, konstgräs. Skottkärra. Ut. Jag tror jag kör utan armhävning. Fem sekunder. Tre, två, en. Kör. Tillbaka. Kom upp. Yes. Nej! Armhävningar. Jag fick fuska. Kör vi. Sträck ut höften. Vill inte se det här. Det är det här. Beroende på hur varmt du har det, drick lite vatten, gör dig klar. Det här var uppvärmningen. Jag skulle tippa att det är 32-34 grader varmt här nu. Här på Oakwood Hotel and Residence i centrala Bangkok. Jättefint här. Yes, ronde 1 kommer nu. Nedre del. 20 sekunder till start. Från nu. Goblets. Antingen vikten här eller vikt här, men tänk på bröstet upp det ordentligt. Vikten ska gå rakt ner här. Du ska inte böja. Du ska här. Här. Böj. Här. Vrid. Här. Vrid. Så att det inte blir här. Och så glömmer vi knäna. Böj både knäna och höften samtidigt. Fem sekunder till. Två övningar. Tre runder. Yes, 15 sekunder. Alltså två övningar bara, tre runder, nonstop. 10 utfall och 5 hovets. Med eller utan vikt, du kan ha vikten med dig för lite extra. En, två, tre, fyra, fem.
6, 7, 8, 9, 10, hovet. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, är det för tungt? Släpp vikten, 4, 5, jag hinner precis en runda, skitbra, nu gör vi om de två. Wobblet. Bröst upp. Axlarna bak. Upp med bröstet. Kör vi. Tänk på. Bröst upp. Jag ska inte titta där nere. Titta fram. Hej. Okej. Vi tittar framåt. Inte ner. Okej. Kör på. 15 sekunder. Jag kan du göra utan mycket också om du vill. Yes. 15 sekunder. Vi är på runda 2. Det är 3 runder bara. Sen är vi färdig med rond 1. Wobblet. Kör på. Tänk på att knäna går ut samma håll som tårna. Att vi inte står här, vi står här. Axlarna bra. Bak. Bredda bröstet. Mitt lilla hörn, min lilla oas med mina elefanter. 10 sekunder till. Kör på. Svetten silar redan. 3 sekunder till, jag hinner en till. Yes. 10 plus 5 hovet. Thank you.
två övningar. Militär press. Antingen vi kan köra två hantlar. Jag ska visa. Och sen är det armhävning med snatch. Och jag kommer att köra tre runder här också. Ena rundan. Vänta. Ena rundan med min kettlebell på 8 kilo. Andra rundan med hantlar 5 kilo var. Så ser du vilka alternativ du kan ha. Man kan också köra en hantel. 20 sekunder, nu kör vi snart. Militär press. Tre runder, två övningar. Allt står under, du kan titta i förväg. Här. Höfterna. Här, inte här och inte här. Här. Håll in magen. Håll i magen. Så att inte höften åker fram. Eller bak. Okej? Du kan lägga på ett knäböj. Men tänk då på att inte höften fortsätter fram. Jätteviktigt. Är det svårt, sätt dig ner. Okej? Jag ska visa. Det går till att ta den här sittande. För då håller du höfterna i ro. Armhävning med snatch varannan sida. 3 sekunder. Alternativ. Knäna i. Kom fram. Lyft. Okej. En runda till. Samma två. Thank you.
Andas ut. Andas in. Andas ut. Håll andan. Andas in och håll. Så du får tryck. Håll i höfterna. Alternativt stå här. Svaja inte i kroppen. Stå stram. 5 sekunder. Det här är jobbigt. Okej. Armhävning snatch. 5 är lite lätt. 8 är bättre för mig. Kör vi. Har en egen liten cykelutevakt här borta tror jag, eller något barn är. Jag står och tittar och tror jag så ska coola vippen hålla koll med mig. Jag vet inte. Tredje ronden. Behöver du längre pauser emellan? Bara pausa mig. Tredje ronden. Mage! 2 övningar, 3 runder, nonstop. Ha!
riskerar att tappa den i ansiktet. Jag tror att hon håller handen. Härligt. Twist. Jag behåller handen. Den här är så hal. Det är svettigt. That's all I can say. Den här vrider med. Och du kan sätta hälarna i. Du ska luta lite bakåt. Det är viktigt. Det är ingen vits att sitta här. Jag känner det i låren och håller dem uppe. Och min midja. Två gånger till. Paraply. Twist. Nu är vi färdig. Okej. Och solen är rakt där. Så det finns ingenstans där jag kan blunda. Eller titta när jag ligger nere. För då har jag solen rakt. Härligt. Här. Eller bara håll här. Härligt. Vi ska twista sista gången. Favoritövning. Väldigt bra för alla magmusklerna. Du sätter kartan på plats. Sista gången. Kom igen nu. Jag vill driva så att jag är vid höftkulan. Och väl så där. Jag försöker vrida så att jag landar här. Här, inte här. Okej? Okay. Luta bakåt. Vrider hela axeln. 20 sekunder till. Och den fanfaren, den hörde nog inte du. Ha? Häng med bort här. Så sätter vi oss lite. Och... Hello. Lite snett för att jag kan inte ställa in. Wow. Är man väl hydrerad innan ett sånt här kort pass på 20-25 minuter, så är det inget krav om att du måste dricka under passet. Du klarar dig på det du har. Man brukar säga att man behöver fylla på var 20:e minut. Jag tog några klunkar då för att härligt svettas så mycket i mitt liv.
Men normalt sett så behöver du inte tänka så mycket på att du ska hinna dricka i de pauserna. Men du hinner på 15 sekunder. För du behöver egentligen bara hitta din vikt. Eller gör som jag gör. Det här är väldigt lite utrustning. Och du kan klara hela passet utan utrustning också. Du kan ta en fylla en sån. Och ha som vikt där. Okej? Okay? Det funkar. Det klarar du. Eller hur? Jag bara tittar på det. Så att, ja men det här var ju en mysig plats. Det är som en liten oas här. Men rakt där framme nu så ser jag The Sky Train. Och en av Bangkoks Silom Road. Precis här borta. En av Bangkoks huvudleder genom stan. Jag har lite sura uppstötningar. För mig blev det precis lite för nära mellan frukost och köra. Jag körde sen frukost idag. Var lite... Eller egentligen inte sen frukost. För jag kör periodvis fasta. Utan det blev tidig träning. Så att jag ska försöka vrida lite på det här imorgon, tänker jag. Så att jag kanske får utnyttja skuggtiden lite mer. Nu vet jag när solen kommer här i mitt lilla hörn. Så jag ska prata med personalen här på Oakwood Hotel, Hotel and Residence på Saturn Road här i Bangkok. Jätte, jättebra hotell. Prisvärt. Och servicen, alltså man kan inte önska bättre. De står och bockar och bugar och öppnar dörren åt mig varje gång jag går ut genom ytterdörren. Alltså det är fantastiskt till ett väldigt överkomligt pris. Så att jag kan verkligen rekommendera det här hotellet. Och de har en fin pool här bakom. Jag kan visa den. Vi vänder. Här har ni en fin pool. Så att här finns även en bastu. Faktiskt. Men den måste man boka. Jag tror inte jag kommer att boka den med det första. Yes, summer body, pass 1. Väl, väl jobbat, väl kört, oavsett vilken nivå du är på. Fantastiskt. Jag älskar att du tar dig den här lilla, med förberedelser och allting, en halvtimme. Stretcha gärna lite efteråt om du vill, gå en promenad, för lite extra om du vill. Ses imorgon.